Tja Jonas, tjena. Nu är vi på väg. Ja. Vart ska vi idag då? Idag ska vi till ett slott. Där har vi Frida Lida. Frida Lida. Ja. Vi ska till ett slott, ja. Jajamän. Säfsteholms slott. Det kommer bli helt sjukt. Ja, det kommer bli riktigt grymt. Och vi har bjudit med oss Spökjakt Sverige och SES Sweden, Roger. Ja, Roger. Som är inne och handlar. Där inne. ICA i Kälmo. Så det här kommer bli sjukt nice. Det kommer bli riktigt fint. För förväntningar på... Jag har jättehöga förväntningar. Ja, jag tror på det här idag. Det är ju en gammal byggnad. Ja, det är det. Byggt för... Ja, 1666 är det byggt. Det är helt galet. Ja. Men väldigt mycket historia de, där inne. Ja, det är det. Och enligt de som har hand om slottet så spökar det ute. Nej, det, vi ska ju motbevisa det. Ja, ska vi. Så att vi skriver om en historia här. Vad tror du om det då? Jo, men jag är väldigt förväntansfull. Ja. Vi får se vad det är på jorden. Ja, faktiskt. Så det är roligt att ha med Roger också som har massor apparater som tar upp ljud. På en helt annan nivå än vad vi har. Vi kommer ju ha sjukt mycket utrustning då. Ja. Faktiskt. Så har vi Gunnel med. Gunnel? Gunnel, ja. Och du då, Matti, vad förväntar du dig? Jag förväntar mig jävligt bra fält. Ja. Okej. Okay. Grymma bilder, grym film, allting. Ja. Om det är jäkligt häftigt. Nu kommer Roger här. Ja. Tjena Roger! Har du några förväntningar på kvällen? Nej, jag är jätteförväntansfull och hoppas att vi ska få svar. Alltså, EVP är ju ett stort intresse jag har att få och fånga. Mm. Sen finns det olika klasser av EVP också, men snäppningar och sånt, det lägger inte så stor vikt i, utan det är kanske mest... ord eller årtal eller något som är relevant. Ja. Alltså det ska bli spännande faktiskt. Idag har vi ju jäkligt mycket utrustning. Ja, vi har kunnat prova allting. Ja. Det som är intressant är ju att veta hur rösterna kan komma. Ja. Vad är det som gör de rösterna? Det är inte vi på plats som gör dem. Men vi hörs det senare. Ja, vi... När vi är närmare. När vi är närmare. Ja. Taggad. Vi låter inte så jättetaggade. Nej, men det blir vi sen när vi närmar oss. Mm. Oh, jävlar. Lite förkylda, men annars. Annars ja, men det var bra det så att... Vad händer? Satt i andra tankar. Ja. Med fartkamera. Vi glömde svänga. Börjar likna Johan här. Ja, Johan är. Han kan det där med att svänga fel. Ja, verkligen. Ja. Jag såg det. Han var värre än oss då på den resan. Ja. Men. Nej, det var fartkameran som fick mig i andra tankar. Ja. Nu är vi på gång igen i alla fall. Ja. Följ inte GPSen alla gånger. Nej, just nu. Just nu befinner vi på en liten skogsväg någonstans. Någonstans i Sörmland. Som inte är den bästa. Vad säger du, Frida? Mm. Eller hur? Ja. Och inga djur än, va? Nej. Inga djur har vi hittat. Thank you.
framme. Ja. Hur känns det då? Kolla byggnaden. Säkert kört av våra chaufförerna. Försöka faktiskt. Ja. Vi har ni med så jag är kvar så det är jag. Det är skolhem för barnakliga pojkar. Barnakliga pojkar. Okay. Ja, det är riktigt. Ja, och det var det under 30 år. Det kan vara det var, man blandade ju högt och lågt. Ja, alltså det kunde ju de som kanske bara hade ADHD som vi säger idag, men då var de barnakliga. Eller så kunde de ha en lätt funktionshindring eller så. En del fick ju bo här hela livet och det var beslut också att när de kom hit pojkarna så skulle man inte ha någon kontakt med sina föräldrar för det var inte bra. Så det var säkert många som var olyckliga som inte tyckte det var så kul att vara här. Men det byggdes på 1600-talet? Ja, själva från början så kan jag säga att det som är mitt i detta slottet det är från 1600-talet. Mm. Och då såg det var ett barockslott helt enkelt. Sen brann det här 1762 och sen återuppfördes det 1766 och då var det, blev det lite annorlunda. Fortfarande barock med en stor dubbeltrappa. Så då är huset 70 meter långt. Mm. Och sju rum är fint, så det är en fantastisk. När man går ner på mellanvåningen och bara tittar från den ena änden till den andra så det är galet. Ja, jag såg det när man gick upp. Jag har varit helt chockad. Hur stort är det? Hur många rum finns det? Ja, hur många rum finns det? 40 rum någonting. Och jag har tippat det någonstans närmare 2000 kronor skulle jag tro. Jag har hört en summa på 14. Jag har inte räknat ut helt enkelt hur stort det är. Och det framgår inte riktigt, men det kan man ju lätt mäta upp 70 och sen så blir det. Det finns ju... Det finns en djävulshatt har det funnits, som då, men den är nu mer på, jag tror att den är nere på Trollholms slott, nere i Skåne. Och sen är det den här satyren, och huruvida den är helt uppdiktad eller inte, det kan jag inte svara på. Jag fick ta del av det för att vi skulle ha en sån behandling för barnen här på Halloween för ett år sedan. Vad är det för någonting? Satyren, sa du det? Satyren, ja, satyr är hälften man och hälften häst, helst kan man väl säga. Ja, den sa jag. Ja. Mm. Okej. Okay, ja, eller inte, snarare inte bock. Eller horn. Ja, pipskägg. Ja, precis. Ja, den ser ut, som en djur. Ja, just en sån, ja. Mm. Ja, och det hette då att han dödade bland annat grevens hund. Och han trodde då först att det hade varit en varg som hade dödat den här. Men det visade sig att det var inte, utan det var ju då en satyr. För att det var människotänder som hade bitit på jorden. Och han ska hålla till i parken, eller? Han ska hålla till i parken. Mm. Så vi har sagt det till hundklubben att de kan inte vara försiktiga när de är här på kvällarna. Men det är ju perfekt för dig, Matte och Jonas, att gå ut i parken och leta efter den. Det är ett sovrum. Han tyckte sig precis
Jag reagerar faktiskt i det inte att ta av det. Nej, jag förstår. Men hur gjorde man ju det här tiden? Det var ju... Vad ser du i honomet? Det är helt grymt. Ja. Vilket ställe. Vilken lampa. Det ser nästan japanskt. Eller alltså... Ja, precis. Japansk tema. Lite änglar. Jag tror som hon gick. Den är Stoffe här eller? Nej. Men kom han inte? Nej, inte om han vill röra. Ja, det var synd. Han vill inte prata om henne heller. Och så säger han, blev ju blind och då sägs det att han grät sig. Alltså, han grät sig på så mycket. Mm. Att han blev blind. Och det här sovrummet användes inte heller sen efter det att han, hon hade flyttat ifrån honom. Och då flyttade han ner till han säger hon inte. Tror du blir bra det? Fan, jag är görtaggad alltså. Jag är så jävla taggad så det är inte klokt alltså. Det här var bättre än vad jag hade förväntat mig. Ja, ja. Faktiskt. Vi är skithäftigt sen när det mörknar och så. Oh, shit. Det går omkring här. Ja. Man ibland kan höra honom stampa takten i musiksalongen. Där fick vi ju. Äntligen. Ja. Det där är bra. Det där är bra. Tänk om vi får det här ikväll. Ja, det får vi. Det tror jag. Jag känner att det är någonting bra. Annars ska vi spela. Det vet jag inte. Okej. Vad finns det? Nej, det är ju att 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 det är. Men du ser ju här Matt, det är liksom, det är ju varmt där nere. Ja, det var det faktiskt. Det är inte det här som... Här är riktigt gott. Det här är... Det är faktiskt ganska likt Österbybruk. Eller hur? Ja, där är med de här gångarna in och... Österbybruk hade ju också så här. Ja, precis. Och så fick man böja sig, så slog man i huvudet hela tiden. Det är lite lägre i tak här. Nej, men här måste vi absolut prova med, men jag tror inte vi kommer hänga så mycket. Här har ju varit en fin källare och mat. Tror du inte det? Nej. Eller jag... Vi testar ju i alla fall, det blir ju lite... Det är för bra där uppe, så... Ja. Men blir det mörkt där nere så kan det vara... Det är klart man. Då. Klart vi kommer prova. Kolla. Det gör vi, garanterat. Förbereder vi för intervju? Det blir snyggt, det där. Kamerorna upp. Fan, vi ser ju seriösa ut idag. Ja, jag ser det. Ja, med tanke på att du satt och tänkte på eran andra grupp, Spök och Pök. Som vår första grupp hette, ja. Vadå, Spök och Pök? Den hette det, ja. Startade den 2013, tror jag. Den var inte riktigt lika seriös. Precis haft en intervju här med henne. Gick det bra? Ja, jag tyckte det gick bra, va? Ja. Men alltså, det gick jättebra. Hon som förde talan och ställde förfrågor. Det kommer bli snyggt på film sen. Det kommer ni få se sen. Här har vi fixat ordning och ställt upp lite, för vi ska göra en liten schysst fotogrej här. Ja. Jonas ska modella och ligga på den här soffan i gamla klänningar. Mitt äpple. Ja, du, alltså, hon köpte storlek, det är din storlek. Nej, har du den? Vad i helv...
Nej, nu jäk. Ja, bilderna kommer ut på våran grupp sen, men ni får se. Ja, vi gör en ny. Jag tror resultatet kommer bli grymt i alla fall. Pökjakt. Alltså, det var ju kul ändå att Tom kunde garva till det. Bilder ut och lyssna. Okej, vad är på gång nu då? Vi tar upp alla grejer. Ja. Blir det foto? Samlings. Ja, vi ska börja fota snart. Vi måste vänta på jobben, tror jag. Ja. Sen ska vi fota lite... Lite modell. Modellfotning. Yes. Ja. Din jävla gubbeväska är ju så jävla snygg, Jonas. Ja, men så är det inte. Ser ut som en dynamit här. Vet du vad jag jobbar med? Jag köpte den här så vi kan ha alla grejer i. Ja. Sen köpte jag vet att det ligger under lag. Ja. Tillsammans har vi en spökvätska här för 90 kronor. Ja. Som man har gjort själv. Ja, så har jag köpt de här? Det är ju jävla ja, jag säljer här för 500 kronor styck. Spännande. Oh. Tiden kanske går så jävla snabbt så att vi liksom... Ja, det är 90 kronor för väska och sen... Är det dockan? Mm. Ja. Ja, men det är bra för allting blir ju liksom ja, men det blir skyddat i den där väskan. IMF. Ja. Och sen fungerar som en 360 så här. Har ni använt den förut eller? Nej. Nej. Aldrig. Känner du inte igen den? Den går både på statiskt. Det kommer veckan så. Mm. Då jättebra. Och sen vart beställde du den ifrån då? Baltimore Ghost. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. På nätet. Ja, men det är inte billigt. Nej. Vad passar han? 17. Ja, ja. Coolt. Men va, när var statiska då? Ja. Ja, just det. Är det bara statiskt på den? Ja, det där har jag. Nej, det är IMF också. Elektromagnetiskt. Ja, där ja. Och sen är det statisk i ögon. Ja. För fan, det där kommer vara vidrig mark. Okej. Häftigt. Nu är det bossen igång här. Nu lägger vi grejerna här. Nu är vi två mot en. Ja, men... det här, Matte. Du sa, vi kan ju inte göra... Jag vill ju göra undersökning där inne med. Ja, men så ska du ju ha... Varför skulle vi inte kunna ha undersökning där när vi... Bara för att vi har basecamp där? Nu är det så. Vi har ju bara... Vi är ju bara rast ibland och då gör vi ju ingen undersökning då. Nej, men det kanske är någon som vill sätta sig och ta det lugnt. Ja. Inte orkar. Då är vi ju inte på den här åren. Finns det ström här? Vi kan ju ta här nästan. Nej. Vem har sagt att det är jag som ska ha det? Vem ska fota det? Ska du ha den här på dig? Ja. Matti. Jag ska fota mig själv eller? Ja, den är snygg. Vad är det för... Det är skitfint. Men vad är det för... Det är en... Vad heter det? Slottsherre? En slottsherre? Och sen okay. Finns det en slottsdam också. Och den ska... vad heter det? Madde har på sig det. Nej, jag har inte frågat henne. Men hon får reda på den när hon kommer in. Mm. Där ser man... Är det den eller? Ska vi se. Jag kan ta upp den. Den här va? Så har vi den. Precis. Ja, det blir ju jättekort. Kostar 70 spänn. Och sen det där är ju... Och elektroniken. Det är 20-tal. Ja. Så finns det en gangster. Det syns till den också. Oj. Så ja, där får vi se vem som ska ha det. Ja, precis. Ja, gangster. Vem passar det som gangster? Jag tänkte på John faktiskt. Ja, John är ju faktiskt lite... Ja, eller det är han. Mange är jättemaffig också. Ja, är det fler? Men det som vore coolt, det vore om Twist var gangster. Med lång skägg och sen... Ja, han, men... ja, han passar ju inte alls som det. Ja, nej, men han skulle ju passa som slottsherre med skägg. Det tror jag säkert. Faktiskt. Och han kommer ställa upp på det. Han ställer upp på allting. Jag är lite osäker om storlekarna. Hur... Ja, vi får vi testa sen. Jaha, vad gör vi nu då? Flickor och pojkar. Vi kikar lite här, prövar. Ja. Känns det då? Det känns bra. Ja. Mycket kul. Mm. Det här ska vi... I källan, inte källan, men i Andréplanet. Här nere någonstans. Det här man har haft skola. Mm. Jaha. Där finns det ett litet, en liten omgivning också.
Piano. Jaså? Mm-hmm. Intressant. Fy fan. Jag spelade på två. Vad spöket redan här? Kan du spela? Kan du spela? Nej, det där var det fina. Va? Sjung med då, det är ju jävla, det är ju bra. Det har jag hört att du vill låta sjunga. Jaså? Ja. Jo, det har jag hört, kan jag säga. Jag vet vad jag ska göra med dig då. Hur ska jag göra då? Vad du ska göra med henne, eller vad sa du? Ja, så kommer att rycka dig, för det är då kommer du mot alla. Jag tänker, du tänker, du ska så här, rejser vi. Ja, men här, vi är...
Men alltså vi kan ju inte åka till program och köpa. Filma lite intro. Kul va? Får folket se också hur vi gör det. Bilarna kommer in snyggt här. Fin himmel också. Underbar. Det har varit lite fel där. Ja. Där, snyggt. Jag ska ju ta ut den här tagen. Det är inga folk i bilen. Nu smaskar du inte i bloggen. Nej just det, det får man inte göra. Nej. Vad gör vi nu då? Hallå. Ja, nu ska vi fotografera lite. Nu är det fotning. Ja. Fotosession, eller vad heter det? Vad kallas det? Ja. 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 Det här är sådana grejer. Så ha kvar lappar och allting. Och vara ganska försiktiga för det är rätt dammigt och sådär. Ja. Jag har min lapp kvar. Ja. Och min lapp. Jag tar bort min lapp på den här förresten. Nej, den hänger där. Jag har sett den. Nej, hörs. Här är ombyte. Ja, ja, det här blir spännande. Det är ogenerade där borta. Ja. Ja, jag har inget att skämmas för. Det är tur där. Stilig man. Ja, visst. Jag är inte riktigt med min nacke, men det kanske går att ordna till. Ja. Ja, Roger, vad gör du då? Nej, jag filmar. Vad gör du? Han filmar då. Filmar. Vad gör du? Fridan. Så. Vad tror du, Matti? Vadå? Du ska modella sen. Ja, vi får se. Får se. Ja. Vem ska fatta nu? Vill du ha den på alla vapen? Vill du ha den på alla vapen? Nej, alltså det är inte längre nåt. Ja, men du tar ju den där bästa stället alltså. Ja. Ja. Var är bästa stället? Jag måste ha det också. Vad är det, Madde? Skyller du på henne?
Ja, men vi vill sätta mig. Jaha. En fin dam. Hur gammal var du då? Det är så bra. De sista bilderna tas nu då. Ja, de släcker ner hela slottet. Ja. Kanske ska ta oss, sätta oss och gå igenom vart vi ska vara. Ja, absolut. Det är ju ganska stort, så måste ha lite koll på vad vi gör. Ja, så att det inte blir, ja, nu börjar vi spökjakten, så går de bara, vart ska vi? Nej, exakt. Okej, då börjar vi dela ut alla instrument. Det är ihop med speldoften. Matti, ja. Du var väl inte med genom gruppen? Vi ska inte tro på allt som vi ser på intron. Spökjakt? Mm. Ja, det är Jan från Spökjakt Sverige. Fan, vi har varit med om en ganska häftiga saker ändå. Ja. Än så länge. Klockan är bara 11. Ja, du var snabb där. Man ser på film. Men jag har blivit skrämd som fasen. Ja, vi har haft att polisera med gungande bord. Ja, det var faktiskt, det kände jag också. Jag kan berätta om det största som vi var med om var på vägen upp till vinden. Ja. Då hörde vi, okej, någonting är på. Och när vi kommer upp, då är alla apparater på där uppe. Så... Ja, vi har en kamera där uppe. Så alltså, som bara tugga på. Så. Ja. Ja, det var rampad också. Ja. Jaha, ska vi åka hem? Ja. Kväll, natten är slut. Det är det man gör. Bra kväll, natt. Faktiskt. Ja. Får se filmen sen. Och Spökjakt Sverige. Hej då! Ja. Ser du? Ja just det, du måste ju ta ett skämt med. Ja. Ja. Och det är ju faktiskt, vet ni vad Jehovas vittnen kallas i Asien? Nej. Blingplong. Så jävla dåligt. Hej då.